Emil Pettersson, match nummer 2 är spelad i kvartsfinalerna. Hur ser du på kvällens match? Stora hela tycker jag vi ändå gör en bra match. Det är små marginaler, det är surt att förlora på sättet vi gör, men jag tycker vi gör en bättre fight än vad vi gör i första matchen. Och det är några små detaljer vi måste skruva på, så ska vi kunna vända runt här. Vad är det Timrå gör så bra ikväll? Ja, men jag tycker vi utnyttjar att nu när vi är på hemmaplan och ett fantastiskt stöd och det är fullsatt och det är livat hela matchen, tycker jag vi får med oss bra energi från det, och vi orkar ligga på i pressen och så där när vi får checkar och så där. Så det är någonting vi ska bygga vidare på. Timrå tar ledningen 3 gånger om och Örebro kvitterar 3 gånger om och sen tar ledningen. Vad är det som inte riktigt håller hela vägen? Oj, ja, det är svårt att svara på precis här tätt inpå, men det slutspel är ett små marginaler, det är täta matcher och det är väldigt tajt överallt, så det är små kamper över hela isen. Som kan vi vinna några fler av dem, så då kommer vi kunna ta några procent till, och då är jag helt övertygad om att vi kommer vinna. Du satte en kasse i andra perioden. Det kändes som att det betyder mer än bara ett mål. Vad säger du? Ja, jätteskönt såklart att göra mål så här på hemmaplan, men det är vinsterna som räknas. Tack så jättemycket och lycka till nästa match. Tack.